Då är det dags att köra V75s andra avdelning, Nybro gruslopp. Det är STL-klass 2-försök i meeting 2. Kommer då här ur svängen strax ekipagen och har 100 meter kvar till start. Staten har gått i V75s andra avdelning. Här utifrån laddas bland annat nummer 6 Ferrari Silas. Innanför där finns 3 Majestic Wine och nummer 2 Blue Mustache. Ännu längre ut snabbt angrepp ifrån nummer 7 Rocky Bear. Diskvalificerad nummer 9 Maikon med Thomas Urberg. Då galopperar nummer 3 Majestic Wine. I svängen, ledningen då är det för nummer 2 Blue Mustache som är på väg upp till det första halvvarvet med det ryggen varande nummer 4 Kiss My Lips HC. Kommer till 500 meter, snabb inledning i en 10,5. Han drabbar utvändigt, där har vi nummer 5 Sobel Photo. Sedan följer där i dennes rygg nummer 1 Kelly Pidgeon. Invändigt 6 Ferrari Silas som tredje. Tittar vi längre ner i fjärde par invändigt nummer 10 Tyfon Brodde. De är på väg ur svängen här, ska komma upp till det första varvet strax. Längre ner i andra spår finns nummer 11, Victory Topline. Det handlar alltså om V75s andra av den nu attackerar i tredje spår. Sobel Photo som är på väg fram här utvändigt om ledande Blue Mustache. Som kommer till varvspassering där, då stannar klockan på 15,7. Andra utvändigt står då strax till nummer 7, Rocky Bear. Sedan följer i dennes rygg nummer 1, Kalli Pidgeon. Följd av 11 Victory Topline, 8 Worth a Lot. Fjärde par invändigt nummer 10 Tyfon Brodde, följd av nummer 12 Richard Mikko. Avslutar sedan, det gör återkommande 3 Majestic Wine inför den sista bortre långsidan. Nummer 2 Blue Mustache tillsammans med utvändiga 5 Sobel Photo. Attackerar nu först i tredje spår, det gör nummer 1 Kalli Pidgeon som får med sig 11 Victory Topline i sin rygg. Rygg på ledaren nummer 4 Kiss My Lips HC. De har halvvarvet kvar till mål. Lite drygt med ledning för nummer 2 Blue Mustache med utvändiga 5 Sobel Photo på utsidan. 1 Kalli Pidgeon går bra där ute i spåren med sig 11 Victory Topline. Men det är nummer 2 Blue Mustache som leder, faller tillbaka, gör 5 Sobel Photo, lucka ifrån rygg på ledaren för nummer 4 Kiss My Lips HC. Välsamlat fält kommer att göra upp här i V75s andra avledning. Långt ut i banan så är det Victory Topline som går snabbt här långt ut i banan. De kommer då här lucka också för Ferrari Silas. De är inne på upploppet här invändigt så är det nummer 4 Kiss My Lips HC som har kopplat greppet. 4 Kiss My Lips HC är på väg mot segern. Nummer 4 Kiss My Lips HC. We'll be right back.
Resultat lopp 6, V75s andra avdelning, Nybro Grus, klass 2 här, segrar program nummer 4, Kiss My Lips HC och Kristoffer Eriksson på segertiden 14,5. På andra plats nummer 6, Ferrari Sidas, Peter Ingves och 3, nummer 10, Tyfon Brodde, Torbjörn Jansson, ordningsfölj mål 4-6-10. Kiss My Lips HC är uppfödd av Karina och Henrik Kaster. ICKB Uppsala är som äger, tränar och kör av Kristoffer Eriksson. Vi hälsar Kristoffer hjärtligt välkommen in till vinnarseken tillsammans med nummer 4, Kiss My Lips HC. Och prisutdelare för Nybro Grus, det är Martin Bergman och Jonas Johansson. Fortsätt att skrälla på V75, denna gången Kiss My Lips HC, tränad och körd av Kristoffer Eriksson. Och hästen var, är sträckad på 1% på V75. Gratulerar! Tackar! Fick du något kul? Ja, det ser ut som att man har gått att dricka så att det är glatt. Kan man lugna sig efter det här? Absolut, nej, det var kul. Hon har gått bra en längre period, men hon kräver sån här lopp för att själv fungera. Hon är inte riktigt mentalt stark för att tåla de där offensiva uppläggen, även om hon är stark och rädd i sig själv. Så att, det är alltid kul när hon får så bra upp som idag. Ja, det var väl senast du vann på Kalmar, var väl något liknande? Ja, oftast när jag kör henne så kör jag så. Är du överraskad? Spelarna är ju det. Ja, faktiskt är jag väldigt överraskad att hon kunde öppna så pass bra så att hon kunde få den där positionen som var så värdefull idag. Att hon brukar vara väldigt långsam ut och därav att hon brukar hamna helt fel på det. Så att idag var hon lite mer laddad och hade lite tur att hon kom ner på innerspår och i ryggledaren. När luckan kom den helt perfekt? Ja, den kom precis då när man ville ha det och hon vann ju väldigt enkelt. Så att, men hon behöver inte skämmas för sin insats. Nej, sista biten var du väl aldrig orolig? Nej, så är det. Men alla lopp ska ju hem innan man vunnit, så är det. Vad kan du tro om utvecklingen? Nej, men det är som sagt, hon har utvecklats och haft en bra form en längre period, men utan riktigt få till det. Så att, kan vi få sådana här lopp, men om hon kan tävla den här konkurrensen så kommer hon också höja sig ett par snabbt, tror jag. Du är mycket på Kalmar. Vad säger vi om de yttre förutsättningarna och banan? Ja, helt fantastiska. Den är väldigt fin. Det är precis som att köra en, ja, mitt i sommaren ungefär, så att så pass fin är den. Hur sitter en V75-seger? Sitter fint? Absolut, det är alltid kul att vinna med V75, så är det. Så att det behövs det också. Vad vinner du med då? Jag tycker väl att Capture har en bra chans i avdelning 6 och sen Master Crow kommer ju från en positiv insats. Skulle han också höja sig lite från den insatsen så har han också lite chans, tror jag. Grattis! Tack! Chips! Kristoffer slängde precis ut lite chipspåsar. Vi kommer fortsätta göra det efter varje lopp, så ni får vara på hugget och komma till vinnarcirkeln efter varje lopp, så kastar vi ut chips.
kommer segerdefileringen Kristoffer Eriksson bakom fyra Kiss My Lips HC. This